Hej allihopa! Hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Scenergia Play. Idag så befinner jag mig här ute i Stockholms skärgård där ett riktigt spännande projekt håller på att installeras. Det kommer inkludera solpaneler, energilager, dieselgenerator, optimerare och mycket annat. Så spänn fast säkerhetsbältena så åker vi! Det som är spännande med det här projektet är, förutom att installationsplatsen är en ö, är att hela anläggningen kommer kunna drivas i ödrift. Både med hjälp av energilager, alltså batterier, 120 kWh, vilket är ungefär 10 gånger större än den genomsnittliga villan som har batterier hemma. Dessutom så kommer systemet utrustas med ett dieselaggregat, vilket kommer kunna dra igång när laddningen på batteriet blir för lågt och solen inte skiner, så att det alltid finns kraft att kunna använda. Det här kommer göra att man kommer driva hela huset, inklusive allting på fastigheten, i ungefär 3 dagar. Till dess så har vi också då dieselaggregatet som kommer kunna hjälpa till vid extrema tillfällen. Så givetvis beror det lite på när, var och hur strömavbrottet sker. Men det man vet är att på den här ön så kommer man alltid ha el. Här ute i Stockholms skärgård, här ligger vindarna på, även om det är soligt och fint idag. Och då gäller det att vi har ett montagesystem som står pall för både väder och vind, men också för salt och korrosion. Den här installationen kommer ha Nordmounts montagesystem, och som ni ser här så är det här en montageskena som är 2,40 lång. Den är också svartlackad, vilket kommer smälta in otroligt snyggt mot de svarta taken. Det här är då Nordmounts falsklämma, och den här falsklämman är gjord för att nypa om kring falsen. Falsklämman är gjord i ett enda stycke, alltså stansad ur en enda stålbit. Och den här stålet, det kommer från Sverige. Mittklämman från Nordmount är en helsvart variant som ni ser här. Det här är faktiskt samma, en kombinerad end- och mittklämma, som enkelt hakas i skenan. Och om jag får säga det själv, ser riktigt snygg och läcker ut. Det som är extra smidigt för montörerna här med Nordmounts system är att det är samma hylsa till allting. Skruven, den är dessutom magnetisk, vilket gör att du inte kommer tappa den när du är uppe på taket. Så snabbt montage och samma skruv. Det är bra för våra montörer. Som ni ser här är samtliga montagedetaljer på den här installationen svarta, vilket kommer göra det otroligt estetiskt snyggt. Så det kommer vara ett svart tak, det kommer vara svarta skarvar, svarta end- och mittklämmer, svarta kåpor, svartlackade skenor och självklart svarta solpaneler med svart ram, svarta celler och svart backsheet. Så allt är svart. Logistiken så här, att få ut allt material till ön, var såklart utmanande. Materialet kom med pråm. Man hade byggt den här vägen som ni ser bakom mig. Och det var vad som krävdes för att få de här stora, tunga batterimodulerna på 120 kWh totalt ända upp, som nu ska installeras här uppe i teknikrummet. I det här rummet så kommer all teknik installeras. Vi kommer ha växelriktarna för solpanelerna, men vi kommer också ha växelriktare här för energilagret. Energilagret som kommer installeras här i det här racket, det kommer vi ha 20 kWh energilager per våning. Så det kommer vara 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken gånger 20. Det blir 120, och det är otroligt mycket batterier. Solpanelen som ska användas i det här projektet är en Longi Haimo 5 410 watts panel. Och en sån här panel, den är dryga 1,70 lång och ungefär 1 meter bred. Den väger 21 kilo och projektet här består av 32 stycken. Här uppe på storhuset så har vi också integrerade solpaneler. Och vad som innebär med integrerade paneler är att själva taket eller solpanelen är en del av taket och vice versa. Det vill säga att vi har inga takpannor och ingen plåt, utan det är
solpanelen är en del av taket. Byggnadsintegrerade solpaneler alltså. Just det här systemet kom från Sunstyle och man kan se här att det är rektangulära skivor eller plattor som överlappar varandra så att vatten och snö och is det är lika tätt som ett vanligt tak, bara att det här blir en otrolig helhet. Man bygger ut ända ut med såna här hörnbitar eller halvor för att komma ända ut i sidan. Och även nere i hörnen så har man bitar för att fylla upp hela taket. Så man får en väldigt stor utnyttjad del när man använder just de här byggnadsintegrerade panelerna. Dessutom så kan man ju inte undgå att säga att det ser otroligt läckert ut. När det här taket byttes så passade man på att tilläggsisolera, så man har byggt på med ungefär en extra bräda här, eller 20 cm extra isolering. Det gjorde att man både kunde anpassa med läkt och råspont och hur själva takuppbyggnaden är och anpassa det till det här byggnadsintegrerade taket. Det som är lite utmanande här för en traditionell solcellsinstallatör, ja, men det är just själva taket och plåtarbetena. Men här har det varit en otroligt duktig firma som har lyckats kombinera både sina kunskaper kring solpaneler och installation av dem och själva takinstallationen. Och med snygga plåtdetaljer och väldigt snygg total installation. Precis som alltid så måste man ju tänka på hela taket och här så har vi en skorsten och sotan måste givetvis få tillträde till den och ja, då kanske inte man vill borra hål i sina fina byggnadsintegrerade paneler, utan då använder man såna här dummypaneler som man sen skruvar fast de traditionella takstegarna och gångbryggorna som vi känner till sedan tidigare.